som misstänks vara några av huvudmännen bakom en av världens största hemsidor för illegal nedladdning av musik och film. Männen misstänks för brott mot upphovsrättslagen. Ja, USA:s regering hotade Sverige med handelssanktioner om inte fildelningssajter som The Pirate Bay stoppades. Olaglig nedladdning av film och musik från nätet har länge stört mäktiga organisationer. The major motion picture studios lost an estimated $6.1 billion to piracy. Vita huset pressade den svenska regeringen att ingripa. We applaud the Swedish authorities for doing that. This is an important site for us to get stopped. I fredags var det polisens hemsida som attackerades. Sent igår kväll var det regeringens tur. Imorgon så startar rättegången mot grundarna av fildelningssajten Pirate Bay. Idag möter de media. Vad skulle en fällande dom i flera instanser kunna leda till vad gäller Pirate Bay? Ingenting. Vad ska de göra åt saken? De har misslyckats med att ta ner sajten en gång. De får gärna komma att misslyckas fler gånger. Det är inte Pirate Bay som är i någon rättegång imorgon, utan det handlar mer om att vi som på något sätt har någon anknytning till Pirate Bay ska in i en politisk rättegång helt enkelt. Det handlar egentligen inte om juridik imorgon, det handlar om politik i första hand. Ungefär hälften av all BitTorrent-trafik koordineras av The Pirate Bay på ett eller annat sätt, och det är extrema trafikmängder. Mellan 22 och 25 miljoner användare just nu, exakt. Användare alltså definieras som en pågående upp- eller nedladdning. Frågan är fri. Ja, varsågod. Var är Fredrik? Var är Fredrik är frågan. Det vet man inte. Han ska vara här, men han är väl antagligen bakom, kan jag tänka mig. Första frågan. Var är Fredrik? Och jag sitter där. Fredrik brukar ut och festa. Det var liksom mitt svar. Jag vill inte ljuga och säga liksom att jag vet vart han är och jag kan inte berätta det liksom. Jag försökte få tag på Fredrik hela dagen igår och ringer honom ett par gånger. Och sen svarar han till slut och så säger han: vet du vart jag är? Va? Nej. Jag är på Arlanda i terminalen. Bara, jaha, vadå? Jag sticker nu. Va? Klarar han mår dåligt. Han har köpt biljett på fyllan till Kuala Lumpur, Malaysia. Såklart, det är ett namn som klingar så jävla bra också. Liksom. Han ska berätta om en escape plan. Och han tänkte att han skulle sticka dit och sen sticka iväg med sin flickvän från Laos. Typ sticka hem till henne och bo hos henne och bara skita i allt. Bara hålla sig undan tills det inte är några jävla krav på honom längre fram. Så... Men sen bara skick svaren på sms typ: jag tror det är Säpo. Planet är trasigt. Hon bara, okej. Okay. Vart är du nu då? Nej, jag är på väg till hotellet. Så här. Bara, okej. Okay. Och jag bara sån. Stort intresse från hela världen idag när fildelningsrättegången startade i Stockholms tingsrätt. Kvadsted. Jo, spel också har jag. Spel, inte musik, nej. Men det är vi som har det största skadeståndsanspråket. Jag företräder då några av de stora filmbolagen i Hollywood, och det är
Warner Brothers, Columbia, 20th Century Fox och MGM. Vi har ju begärt då en summa på 93 miljoner och det kan ju tyckas som en svindlande stort belopp. Alltså det, och då ska man ju tänka på att det är verkligen en indikation på hur mycket, hur omfattande den här verksamheten är. För det här är 5 verk under 6 månader. Pink Panther, Syriana, det är en Harry Potter-film, Prison Break och Walk the Line. Det finns inga tveksamheter i vad de har gjort. De har bedrivit en kommersiell verksamhet. De har ju tjänat pengar på detta. Och då är straffvärdet för den typen av gärningar, det är fängelse. Det är liksom inte böter. Fredrik önskar börja berätta själv så långt det går. Ja. Och sen kanske åklagaren får ta över. Ja, är det acceptabelt för åklagaren? Ja, absolut. Varsågod då, Fredrik. Nej. Ja, jag tänkte bara börja berätta att jag har ett långt intresse för datorer och teknik. Och framförallt internet och nätverk. Och att jag... Ja... Kommer av mig totalt. Ja, du kommer av dig lite grann. Ja, du är... Långt intresse för teknik. Och att det är därför jag... har kommit in i Pirate Bay på grund av mitt intresse för tekniken. Och jag tycker det är väldigt kul att jobba med tekniken. Och för mig är Pirate Bay en teknisk utmaning. Att driva en så här pass stor sajt, att driva en så här pass stor tracker med den tekniska biten. Att få leka med datorer som jag annars aldrig skulle ha råd privat att leka med. Jag tänkte börja med att fråga dig. Det står ju, jag har läst väldigt mycket i pressen om att du beskriver där du beskriver som ett datageni. Hur skulle du själv beskriva din kompetens? Ja, jag besitter ju en viss teknisk kompetens, ja. En viss? Vad betyder det? Om du skulle jämföra med andra? Ja, jag vet inte om det här är riktigt rätt tid och plats och medium för att posta mitt CV på, liksom. Men nu frågar jag ju dig bara. Du kan väl svara snällt då? Ja, jag undviker att gå in på den frågan. Den känns för rent värderingsmässig. Alltså den känns för... Rent värderingsmässig. Är den värderingsmässig? Den är väldigt, väldigt svår att svara på. Hur lärde du känna Fredrik och Gottfrid? Det kommer jag faktiskt inte ihåg hur det var från första början. Men det utgår ifrån att det var på något chattrum på internet, något forum. Ja. När träffades ni första gången? IRL? Vi använder väl inte uttrycket IRL. Nej, vi använder AFK, jag. Men det är en annan sak. Men det kan jag faktiskt inte komma ihåg heller. Vad lärde känna IRL? Var det så? In real life. Okej. Vi gillar inte riktigt det uttrycket. Vi använder AFK som betyder away from keyboard. Vi tycker att det är på riktigt på internet. Så här ser vårt kontor ut. Är du inne i Pirate Base? Japp. Allra heligaste nu? Ja. Här har du några av dem som jobbar på det. Är det folk som är inne och jobbar just nu? Ja, precis. Var sitter de någonstans? Är det i Sverige eller vad är det? Typ inom USA, det är USA. USA eller England. England. Finland tror jag. Som tar hand om 50% av mittalarens koordinering. Som sagt, inte så många burkar, men kraftfulla och välkonfigurerade.
kändes det där inne? Ja, mest långtråkigt hittills. Jag tror att åklagarens strategi är att ljuga så mycket som möjligt på så tråkigt sätt som möjligt. Att han helt enkelt somnar under förhandlingen och inte är fysiskt kapabel till att försvara sig. De här som säger att ni har tjänat massa pengar på att illegalt material sprids. Säkert tjänat en massa pengar, men så har det kostat en massa pengar att driva sajten också. Hej! Okej, okay, men vi springer ner tanten helt enkelt. Hej. Men jag tycker vi går och äter. Okej. Okay. Inte vegetariskt. Alltså, administrerar du sajten vi håller på att prata om? Nu ännu roligare var ju vad som sitter i min laptop. Den är en piratkopierad Depeche Mode-skiva. 5 minuter på något. Hur fan lyckas Rosa konstant blanda ihop megabit och megabyte? Jag vet inte. När man mäter lagring, då är det lätt med att man är i byte. När man mäter hastighet, mäter man i bit generellt sett. Det började egentligen med att Gottfried hade en sajt som hette America's Dumbest Soldiers, som är ungefär så här, man får rata 1-10. Och så var det amerikanska soldater som dog i det första Irakkriget. Och så fick man rata hur dumma de var, tack vare att de hade dött på olika dumma sätt. Och den var ju varken uppskattad av USA:s regering eller någon annan. Så jag hade ju en lina över, så jag lät honom ha den hos mig. Och den var från British Telecom. Och någon från amerikanska utrikesdepartementet hade ringt chefen på British Telecom. Som i sin tur hade ringt chefen på den operatören i Sverige där jag jobbade på. Som i sin tur ringde mig. Så i rakt nedstigande läget från USAs regering fick vi order om att ta bort den. Och vi höll på att bråka jättelänge innan vi tog bort den. Och hävdade att det var yttrandefrihet och parodi och alla de här lagarna. Men till slut så tog vi bort den när det blev alldeles för mycket. Och ungefär 2 månader senare så behövde Gottfried mer bandbredd åt Pirate Bay. Och då hade jag ju fortfarande den linan tillgänglig. Och då stoppade vi upp Pirate Bay där. Det är förhör med tilltalade Peter Sunde och det förhöret påbörjas av åklagaren som frågar. Varsågod. Tack. Stämmer det att i det skåp där Pirate Bays datorer tog i beslag, där fanns en dator som tillhörde dig? Jag köpte en dator som jag gav till Piratbyrån. Ja. Och vad är Piratbyrån för någonting? Det är en löst sammansatt organisation som diskuterar internet. Diskuteras upphovsrätt, fildelning på Piratbyråns hemsida? Det stämmer nog. Och är kritisk till upphovsrätten som utformningen som den är idag? Det vet jag inte riktigt om man kan säga faktiskt. Nej. Det är nog olika för alla individer i gruppen. Vad har du för uppfattning? Det är en svår sak att svara på egentligen. Det är nog... Jag tycker att den kan vara problematisk kanske. På vilket sätt då? Ja, att vi måste vara här idag till exempel visar ju på att det är ett problem. Till att börja med så tror jag inte på att det skulle finnas någon form av idé hos vanliga ungdomar om att upphovsrätt skulle vara fel eller så. Det tror jag är en myt, och den har liksom den här kopimistsekten varit väldigt duktiga på att marknadsföra. Däremot så finns en liten kopimisekt som följer. Just det, det är ju.
Byrån uppstod ju sommaren 2003. Det var precis samtidigt som skivindustrin åtalade Napster i USA. Läkemedelsindustrin åtalade sydafrikanska staten för att ha kopierat HIV-mediciner. Namnet var ju givet, liksom, namnet Piratbyrån. Det handlade ju inte så mycket om att vi var lagda åt piratromantik med så här lapp för ögat och sånt. Den har vi aldrig gillat så mycket, men när det ändå fanns redan antipiratbyrån så ville vi visa att vi var... Det är vi som är den aktiva parten i den här konflikten. Antipiratbyrån är den reaktiva parten. Hej, jag är Fontaine från Antipiratbyrån. Det är så att vi har fått ett tips om att du säljer kopior här inne. Nej, vänta, säg inte då. Då blev polisiär utan saker, det blev värre på det. Ja, det de har gjort, de här personerna bakom, de har ju byggt en affärsverksamhet som bygger på att man förmår andra att begå ett brott. Och sen har man kring det byggt upp en industri med annonsering och påreklam och så vidare, så man drar in intäkter som man har levt bra av. Du förvärrar en situation betydligt, kan jag säga. Jag måste ju få stänga dörren. Ja, i så fall får du följa mig ut igen. Om man tittar på den undersökningen varför folk fildelar, så gör de ju inte för att de vill bli del av någon gemenskap eller stödja piratrörelsen ideologiskt, utan det är två skäl. Det är enkelt och då gratis. Så finns det en liten klick som gör det här av det man säger var yttrandefrihetsskäl och så vidare. Vi har alltid haft en policy att sajten är en helt tom sida som skapas av användarna själva. Och vi lägger oss inte i vad som finns på den. Nej. Det vill säga yttrandefrihet? Ja, jag skulle snarare betrakta det som från ett rent tekniskt perspektiv, att det är en ren förmedlingstjänst. Förmedlingstjänst? Ja. För kommunikation? Ja. Jag bryr mig verkligen inte om ideologin bakom piratkopiering eller upphovsrätt eller någonting. Eller politiken. Jag gör det här för att det är jävligt kul att driva en stor sajt. Vad är det viktiga Pirate Bay gör? Det demokratiserar väldigt mycket och det skapar en bra förutsättning för yttrandefrihet. Vad har det med det upphovsrättsligt skyddade materialet att göra? Det som Pirate Bay gör är att helt enkelt göra det möjligt för en enskild individ att dela med sig av material. Även om det är upphovsrättsskyddat? Ja, det är en tråkig följdproblem av det. Det tycker jag man måste diskutera. Vad hoppas du på? Jag hoppas på att vi inte har ett totalt övervakat nät som är begränsat. Och det är väl den största frågan just nu, att upphovsrättsindustrin gräver en grav för internet. De tar inte hänsyn till samhällsnyttan av ett fritt nät. Det är väl det stora problemet, att det är gamla människor som sitter och styr i bolagen som vet hur man tjänade pengar förr och inte vill förändra sig. Liksom. De är rädda för förändring. De är lite som Amish-folket. Liksom. De vill inte ha elektricitet, för de vet hur man gör saker utan. Den som laddar ner en film, tror du att han sen går och köper samma film? Att han ska gå och köpa? Ja, eller på något annat sätt. Det är mycket möjligt. Det beror på kanske kvaliteten. Om han blir väldigt intresserad och vill ha en jättebra kvalitet. Om man har ett DVD som har extra material i. Det är väl det. Det gäller att öka värdet av de produkter man säljer så att det funkar som marknadsföring i så fall. Om man ska lyckas anpassa sina affärsmodeller till den nya världen. Tack så mycket. Jag vill först ha det sagt att anledningen till att jag ringde till din institution och ställde de här frågorna, det var att vi inte kunde få fram ett komplett CV på dig. Och du har uppgett dig vara professor här till rätten, och då på institutionen svarar man att du är tillfällig gästprofessor. Och det är alltså bakgrunden till Vet du hur man använder Google? Ja. Då kan man hitta en CV väldigt enkelt på mig. Jag tror vi hade lämnat den frågan. Nej, men jag tror det också. Men, då är okay. Vi överens om det. Bra. Då har vi lämnat den frågan. Tack, herr ordförande. Tack. När du fick den här tjänsten, fanns det några konkurrenter till den tjänsten? Jag trodde vi hade lämnat den här frågan, herr ordförande. Det är en fråga jag vill ha svar på. Har du vänlighet att svara på frågan? Det har jag ingen aning. Jag blev ombedd att komma dit. Jag gick igenom, nu kanske vi tillbaka igen på det här, exakt igenom samma urvalsmetod som varje professor på KTH. Alla mina skrivelser fick lämnas in. Vi hade tre professorer, två internationella experter på det här som bedömde att jag var en sån person som skulle ha det här tjänst. Tack så mycket.
Du ska gå fort om du bara svarar på frågorna. Alltså, hur långt kan man gå? Ja, det är inte så svårt. Det är ditt resultat som du får fram. Man har ingen angreppspunkt där. Man försöker angripa på det personliga planet. Här är KTH, Kungliga Tekniska Högskolan. Professor Roger Wallace. Jag tycker det är sjukt att attackera den akademiska världen så här. Men det är inte första gången, för jag har hört talas om otrolig historia i USA, hur professorer som har sagt någonting som indikerar att filledning kunde vara positiv för branschens utveckling har verkligen jagats med piskan. Så det är trist att de här amerikanska metoderna kommer till Sverige nu, tycker jag. En sista fråga dock från domstolen, och det är om ni begär någon ersättning för att ni har inställt er här idag. Ja, ni får gärna köka lite blommor till min hustru. Ja, tyvärr. Tror jag inte tingsrätt domstolens budget tillåter det. It's now 2 or 3 days since the court appearance. And I'm starting to look through all the blogs around the world, and I'm looking here at the US now, Torrent Free, Pirate Bay's witness overwhelmed with flowers, and an awful lot of very kind people who wrote, just saying, at last somebody from the older generation, I mean, I'm an old man, who seems to understand the way we think. I also make the point here that as a composer, which I am, I mean, a song I wrote bought our first house. I support copyright, but only if copyright really has a function of encouraging creativity, you know, an economic incitement or an incentive to create. Not the way copyright's developing now as a huge control mechanism for people who sit on large swathes of rights. En polisman som jobbat med brottsutredningen kring fildelarsajten Pirate Bay fick jobb på ett av världens största film- och musikbolag bara veckor efter att förundersökningen avslutats. I ett mejl från Warner Brothers Entertainment säger man bland annat att de uppgifter som förekommit i media om en förmodad intressekonflikt är ren spekulation. I augusti, efter han fick veta att han fått jobbet. Jag blev väldigt ledsen när ni inte inledde en förundersökning vad han sysslat med. Vi står ju här nu och du säger saker som jag inte har aning om. Det enklaste och bästa är att ni plockar fram det material du har och lämnar in det till polisen. Jag gjorde det, men de la ner det för de tyckte att det inte var speciellt intressant att utreda. Ja, då kan inte jag göra det. Okej. Den inkomst som man deklarerar nu året i fråga som är över den vanliga polislön är inkomst av kapital på 890 000. Alltså den här jävla rättegången blir bara bizarrare och bizarrare för varje dag som går. Tror elen har gått på Pirate Bay igen. Men varför andra automatsäkringar? Man använder inte automatsäkringar. Därför de sitter på ellistorna. När automatsäkringen har gått typ 5 gånger så funkar den helt enkelt lite lägre. Då måste man byta ut den. Då måste man bryta all ström. Mina laptops går bara sönder så jag hinner aldrig klistra något på dem. En spillde jag gin och tonic i, en spillde jag öl i och en trillade jag över och spräckte skärmen på. Finns det velan och så här? Ja, man busar. Gör de inte det? IFK fick vela 0, KI, SK och bambuser. Men för i helvete! Men sluta skriva. Jag har abstinens! Jag har inte nätat på hela dagen. Om vi tar då sidan 24 så har du fått ett mejl som du skickar vidare då till Gottfrid och till Peter Sunde. Varför skickar du det här vidare? Det gör jag inte. Allting som innehåller DMCA med stora bokstäver skickas automatiskt vidare till Gottfrid och Peter. Det är en massa förkortningar som jag har i mitt filter som ska skickas vidare. Vem är det som har programmerat in de här förkortningarna? Jag. Det har du gjort. Och varför har du gjort det? Därför att det kom en massa spam. Och på vilket sätt skulle du betrakta ett mejl som heter copyright claim då till exempel som ett spam? Ett spam är mejl som någon har skickat till mig som jag inte har beställt eller är aktiv mottagare av. Vi hörde av Fredrik Ney att så fort det kom ett mejl från någon som företrädde rättighetshavare så gick det automatiskt från hans
dator till din. Är det riktigt? Eftersom ingen verkar kapabel till att göra vad vi har sagt, nämligen kontakta användare som lägger upp materialet, så har de klagomålen kommit att antingen ignoreras eller besvaras med mer eller mindre välvalda formuleringar. Varför gick det till dig att svara på det? Jag uttrycker mig bra i skrift, till skillnad från exempel Fredrik. Men en sån här förfrågan, den föranledde ingenting annat än hån och åtlöj? Ja, de första ungefär 100 gångerna de kom in så föranledde det. Nej, du ska kontakta den som har lagt upp filen istället för oss. Och de nästa 100 gångerna? Då börjar vi ledsna. PRQ-bolaget var väl ett webbhotell, va? Ja, det var helt nystartat och precis i uppstarten. Antecknar jag rätt att åklagaren sa 195 servrar i beslag, varav 11 tillhörde The Pirate Bay? 11 eller 13, jag kommer inte ihåg exakt. Ja. Så här kan det ju verkligen inte få gå till. Det är ett riktigt rättsövergrepp. Jag menar, de ger sig på ett företag som inte har något med The Pirate Bay att göra, och The Pirate Bay inte stod bara för att delägarna har varit med och hjälpt till med Pirate Bay på ren hobbybasis. Tack vare raiden så fick ju PRQ väldigt stor uppmärksamhet, och alla visste att vi aldrig lämnade ut något till polisen. Till exempel hela kunddatabasen var krypterad. Polisen beslagtog alla servrar i hela serverhallen och de fick aldrig ut någon kundinformation. När Pirate Bay togs ner efter beslaget, ja, då hade ni väl inga servrar kvar? Det stämmer. Ni var uppe igen efter 3 dagar. Hur fick ni servrar? Vi leasade servrar av ett företag som heter Enforce i Holland, som är ett co-location-företag. Hur mottogs det? Med jubel. Jag kan med glädje idag meddela att Pirate Bay är uppe igen. In your face, Hollywood. Mm. Jag kommer strax. Vad har ni varit emot, i alla fall mot mig hela tiden? Jag får brev hem från era advokater. Så vet inte, Danoski och sånt, där det står att svensk lag kan inte skydda dig. Amerikas lags långa arm ska komma och ta dig. Ni skickar privatdetektiver efter oss. Jag har haft privatdetektiver ute utanför mitt hus 2 gånger. Nej, men du får tyvärr ta ansvaret för det, för det är din bransch. Du förstår vad jag tänker. Kan vara film? Nej, det var musikbranschen. Men det här med musik och film är inte intressant för Pirate Bay, utan Pirate Bay är ett vanligt medium för att distribuera alla typer av filmer. Det blir så dumt när folk här skulle uttala sig själv. Pirate Bays uppgift är att se till att sprida illegala filmer som bara handlar om musik. Då är det så här, okej, min värld är så här lite. Det är det som ni förlorar på hela tiden. Vi måste säga att det är bra med filmdelning. Och sen kan vi försöka komma på ett sätt ihop och låta artister tjäna mer pengar. Men ni gör ju ingenting med det. Ni tycker det och sen så, ja, men vi stämmer alla som använder det. Nej, det gör vi inte. Helst skulle inte vilja drömma med en person. Helst skulle jag vilja att musikmarknaden i Sverige, att folk kan respektera upphovsrätten. Vad är syftet med The Pirate Bay, så som du uppfattade det? Vi pratade aldrig om sådana där saker som syfte, om det kan vara att reformera någon lagstiftning eller att det kan vara att någon är ilska mot några amerikaner eller vad det kan vara. Jag vet inte riktigt vad syftet från deras sida var. Nej. Men från Fredriks sida, och det var ju med Fredrik jag hade att göra, så var det att det här ska bli en stor sajt. Det ska bli världens största sajt i sitt slag. Och syftet från min sida var att, bra, världens största sajt, det gillar jag. Pirate Bay. Och vem finansierar det? Vem som finansierar sidan? Till att börja med. Ja, alltså vi har haft annonser på våran sida som har dragit in pengar som vi har. Du hade en kille som heter Lundström, va? Som hjälpte till med pengar.
Ja, vi var sponsrade i början av ett företag som heter Rikstelekom. Och vad hade han för syfte? Han kanske såg det som gratis reklam för hans företag. Carl Lundström är en intressant person. För han står ju bakom flera av de här organisationerna på högerkanten. Carl Lundström som du pratade om, han har tydligen gett pengar. Men svara på frågan, har han företrätt de här organisationerna? Nej, men jag har otroligt jävla svårt för den här... Att alla ska se på oss som högerextremister. Liksom. Jag blir sjukt jävla sårad och förbannad över det. Min bror är ju dömd anarkist. Han har ju stått i tingsrätten själv och fått försvara sig och sina tankar och sådär. Och vi har ju liksom varit på VAMs dödslista båda två. Och det känns jävligt konstigt att man ska bli anklagad för att vara med och startat VAM. Liksom. Och det är jävligt svårt. Jag kan ju inte stå för någon annans politik än min egen. Liksom. Och det... När man har lite inflytande på folk, att folk lyssnar på vad man säger och så, då får man ju använda den positionen till att göra någonting bra också. När blev du talesman för Pirate Bay? Ja, det är ju ingen officiell titel så där, men det har väl varit mer en funktion som jag har fått. Ingen ville ta tag i den biten och då var det, tyckte väl jag att det var viktigt att prata om att Pirate Bay gjorde någonting viktigt. Och eftersom ingen annan ville så blev det väl jag som gjorde det. Mm. Om du skulle beskriva Peter Sundes, hans roll under den tiden, hur skulle du beteckna det? Ja, han kom ju in någon gång under den tiden när vi behövde ett, vad ska man kalla det, ansikte utåt. För ingen, vare sig jag eller Fredrik gör sig särskilt bra i möblerade rum. Innebär det att han hade inget med driften att göra? Nej, precis. Eller design av någonting att göra? Nej, precis. Finansiering? Nej. Ah, det är AIM. Ja. Ah, du sa till mig att det var M sen. Ja, fan, vad är skillnaden? Det är två olika nät. Det är typ så här, ja, ah, men jag är på IT-nät. Nej, men du är på F-nät. Ja, ah, men det var skillnaden. Men kom igen. Det var ju Moderna Museet. Men du är jättehög, du får inte huvudet. Ja, du är jättehög. Jag är halvt döv, så klart jag pratar högt. Men du pratar så jävla högt, jag blir då. Han vill sprida sin del där. Varför har du så dålig hörsel? Sex, drogen och industri. Sex? Jag har hört dina sex stories. Vad kostar reklamplatsen? Nu frågar de specifika 5 år gamla siffror igen. Mm. Inget jag kan svara på. Jag kan säkert leta upp lite exempel åt dig om du ger mig en dag, men jag vågar inte ge några exakta siffror så här. 3500 kronor i veckan, kan det vara ett rimligt belopp? Ja, det låter inte rätt storleksordning i alla fall. Det är rätt storleksordning, det är det. Mm. Fanns det något avtal när det gäller hur man skulle fördela intäkter från själva annonsförsäljningen? Det känner inte jag till alls. Känner du inte till? Nej. Jävla trött. Jag ska leva för han nu. Det är 5 år framöver. Är du Kafka eller? Verkligen, det känns som processen all over again. Mm. Men kanske jag helt plötsligt vaknar upp en morgon och är Gregor Samsa och kan inte gå till jobbet för jag har blivit en stor skalbagge. Ja. Hur åker du åka till Florida? Och så fort det här är landet jag... It's a secret. Precis. In general about the case. Yeah, it will be nice that it's finally over. Tomorrow it's just half the day and then it's just the closing arguments and then we're finished. How much money are they looking for? They want about 20 million euros in damages. But good luck finding that money at me. I don't have that kind of money. If they knew that our entire office is a chat room on IRC, They wouldn't believe it. And they don't, because they have been asking a question about contracts, about companies, about stuff. Yeah, we tried to get organized, but we failed every single time. I don't think they even can grasp the idea of a organization that doesn't have any boss. People have no idea how small we are. We are just a couple of guys in a chat room.
att vinningen av verksamheten inte understiger 1,2 miljoner. Och då har jag räknat jättelågt. Svartholm Varg uppgav i sitt förhör att priset per vecka för en annons på Park Bay var 3 500 kronor. Utlåtandet från SKL visar ju att antalet annonser vid tillfället för beslaget, det uppgick till 64 unika annonser. Om man sedan gör en enkel matematisk applikation så ser man ju här 3 500 kronor multiplicerat med 64. Det blir alltså 224 000 kronor i veckan. Multiplicerar man det beloppet med 52, det vill säga antal veckor per år, så är alltså intäkten 11,6 miljoner kronor. Då är Park Bay inte någon ideell verksamhet, utan det är en ren affärs. Fyra gånger 52. 728 000. Och det är till och med gigantiskt mycket. Så mycket fick vi inte med den. Om man räknar rätt med antalet annonsplatser, det vill säga 4 istället för 64, så får man en mycket mer rimlig siffra. Men han har ju räknat fel på allt möjligt. Ja. 4 annonsplatser, menar han alltså inte 64 olika annonser, utan menar han 4 gånger antal sidor? Ja, ungefär. För i helvete är han fullständigt så vansinnig. Han står bakom sig. Det är inte meningen att han ska ha det. Det är en pedagogisk poäng. Men ska vi gå en sån, alltså vi tänkte ha en bara bussepresskonferens. Nej, när de kallar oss för organiserade hela tiden, de förstår inte hur skrattretande det är, för det är minst av er. Vi är brottsligt, så är det inte ens organiserade. Det är disorganiserad brottslighet. För dig, menar du? Eller för alla? Ja, jag tror det blir för alla. Det tror jag kan ha. 17 april, okej. Ta en bild på Monkan, hon är ju sin upphovsrätt på sin egen bild. Nu går jag. Hej då! Vill du ha lite hjälp? Här. Den enda hjälpen på mig någonsin. Jag är så snäll. Jag är snäll. Jag har kvar min själ också. Ja, nu kommer vi. Ska vi dra nu? Nu drar vi. Okej, pass in. Let's go! Ja, men alltså, då ska vi räkna ut hur mycket pengar vi har tjänat. Då börjar vi med en exponentialfunktion. Men du kan lägga till en gång i rum 64. Ja, och för en så väljer vi ett slumptal. Mellan 100 och 52 000. Kodar du på svenska? Sen tar man kvadratroten ur det och så ser man hur mycket Monique Sky kostar. Svaret? Gör det matematiskt korrekt nu också. Nej, det är inte fri. Men jag fattar det nu. Okej, slå fram för dig och kolla så att det blir rätt. Okej, jag får lite cred. Det sitter liksom i muskelminne. Jag kan skriva talet men inte skriva det på hand. Jag måste liksom emulera ett tangentbord. Så var jag alla den 17 april klockan 11. Ska du stå och köa utanför domstolen? Nu är klockan 11, det blir klockan 17 lokal tid. Mm, ja, jag tänkte samma sak också. Men Gotte, kan du sätta det här på? Jag ska gärna. Nej, jag tänker inte vara med på någon jävla presskonferens. Jag är så jävla less på allt av presskonferenser och så på kameror och... I'm so fucking tired of fucking presskonferenser och fucking cameras and fucking bullshit. Jag ska sitta här då, det sista gången. Oh, nej. Okay. Hey everybody. I'm here and together with me I have some of the guys from the Pirate Bay. Take your time, ask some questions to the guys. Let's see what they have to say. I didn't know we were that boring. You are that boring because you're not part of this, because you don't want to be here. Film him. Yep. Nope. I'm not. Thank you.
slutligen avgörs om männen bakom fildelningssajten The Pirate Bay är skyldiga till upphovsrättsbrott eller inte. På svt.se får ni följa i direktsändning när domen meddelas klockan 11 på förmiddagen. Nej, men... Ja, men som sagt, var inte orolig för mig. Jag är inte orolig själv, så. Vi hörs sen. Ha gott. Hej. Pappa var nervös här med dig. Nu har domen kommit till Pirate Bay-målet och vi är på plats. Klockan är 11. Det blir alltså fängelse i ett år för alla de fyra åtalade. Brottet heter, läser jag här, medhjälp till brott mot upphovsrättslagen. Men alltså, fällande dom, fängelse i ett år är påföljden för alla de fyra åtalade. Ja, detta måste ju vara ett skämt nästan. Vi är på Stockholms tingsrätt för några minuter sedan. Ja, men mamma, ta dem med ro. Det blir ingenting. Det kommer att ta 5 år för att färdiga. Nej, men ta dem med ro. Detta är bara detta är politiker. Och tärningsrätten istället för tingsrätten. Har de åtalade samarbetat och fungerat som ett team för driften av vidareutvecklingen av sajten? De har haft kännedom om att upphovsrättsbrott har fildelats och därmed så anser att de uppsåtligen främjat andras upphovsrättsintrång men måste och alltså är skyldiga till medhjälp till brott. Ja, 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 tingsrätten har idag klockan 11 meddelat dom i det så kallade Pirate Bay-målet. Och i målet uppskattat skadeersättningarna till sammanlagt drygt 30 miljoner kronor. Fuck you. Det är fan ett bra jobb i Hollywood sen. I'll come back to you. Alltså det är ju helt galet. Hallå? Tidernas hetaste sätt. Okay. No, but I don't have the time right now, so I have to decline. No, actually I'm the only one in Sweden. The other ones are out in the desert or in the jungle somewhere right now. No, they're not going to send us to jail whatsoever. Actually, the way it works in Sweden is that actually they can't do anything about the case before we can't appeal anymore. Ja. Vad ska vi kalla det då? LOL. For the laws. Ser man det som en film så är det här ungefär när hjältarna har precis fått den första stora motgången. Alltså, som karatekid, han blir lite mobbad. Och sen så blir han fan spö. Och vi är ungefär vid det stadiet att vi har fått lite spö nu. Men sen så vet man ju, och det är ju Hollywood. Tack Hollywood. Ni har ju lärt oss att i slutändan så vinner ju de bra liksom. In total, they won around 100 million, right? Swedish crowns. And now they got... 30. Yeah, but it's like... They could gotten 1 billion. It doesn't matter because, you know... We can't pay and we wouldn't pay. Okay. Alltså det är en dom som gör mig hemskt upprörd ända in i ryggmärgen. Det finns inte en chans i Kapernaum att det här kommer att stå sig i högre instans. Jag kommer att gå över ån, över bäcken, över floden, över Atlanten om det behövs för att få en upprättelse. Det här köper jag inte. Det betyder väldigt, väldigt mycket att vi har gjort den här markeringen nu. Det är väldigt, väldigt viktigt att vi återupprättar förtroendet för Sverige som en rättsstat. Domaren i Pirate Bay-målet anklagas för jäv och idag ställs krav på att hela rättegången ska tas om. Ja, när jag fick den här kunskapen faktiskt igår kväll och som sedan exploderade här under dagen att rättens ordförande i Pirate Bay sitter med i föreningar som är engagerade i upphovsrättsfrågor, samma föreningar som ombud för målsägandebolagen. Det är klart att jag reagerar med häpnad. Viss förskräckelse också kan jag säga. Varför berättar du inte det här för rätten? Ja, det kan man fråga sig. Jag gjorde inte det. Jo, det förstår jag exakt hur de har tänkt. Och jag tror att det är så att han har tänkt att mina kompisar blir jätteglada på mig om jag dömer till deras fördel. Det är ju skrattretande. Jag trodde inte det var så illa i svensk rätt. Gjorde du rätt bedömning? Ja, det får andra uttala och bedöma sig.
Ja, det är Thomas då, domaren, som är då domaren då i tingsrätt. Han är ju då medlem i den här svenska föreningen för upphovsrätt då, som är, det är ju den som är själva grejen då. Han sitter ju också i styrelsen för Svenska föreningen för industriell rätt. De här två föreningarna har ju en tidning tillsammans, NIR. Samt att alla de här advokaterna som biträder då åtalet, Peter Danowski, Henrik Pontén och Monique Wadstedt, också samtliga är medlemmar i den här föreningen. Så här ser det ju väldigt... Ser han ju väldigt insyltad i de här människornas sfär. Om man ser det så här rent grafiskt, då blir det ju väldigt tydligt. Jag kan ju inte bedöma om han var jävig eller inte, men bara det faktum att han undanhöll den här informationen, att han inte la fram det, la det på bordet, gör att han var ju olämplig som domare för det här målet, och att man också kan ifrågasätta resultatet eftersom det kan uppfattas som att han är jävig. That means 400,000 baht. Okay. Okay. You agree? Just now, write out your name and sign it. Det är som vanligt när det gäller Pirate Bay. Det är ju kaos och det är fulspel. I måndags så kom det ett beslut från Stockholms tingsrätt, avdelning 5, där Thomas Nordström är chef. Och beslutet var att Black Internet AB, som var Pirate Bays ISPs ISP, inte längre får vara det. Och om de skulle ge access till Pirate Bay så ska de betala 500 000 kronor om dagen i vite. Då blev det rabalder. Så de försöker finta juridiskt och vi försöker finta på ett bra sätt tekniskt. Så det är hela tiden en sån, vad ska man säga, ett taktiskt spel med olika vapen. Så vi märkte att Pipe var nere. Då letar vi runt. Vi har ju alltid backupper liksom. Och så kommer jag på att Piratpartiet har ju registrerat sig som en ISP. Piratpartiet jobbar för förändrad syn på upphovsrätt, ett öppet internet och fri tillgång till kultur. Då kom jag på att om vi skulle ligga hos Piratpartiet så betyder det också att om man deras internetleverantörer i sin tur väljer att klippa deras kablar så klipper de bort hela Piratpartiet. Och då klipper man ju bort ett politiskt parti som är representerade för Sverige i EU
Och liksom, det är politisk censur på allra högsta nivå. Om man är hos Piratpartiet som kund eller man ska säga, så är man på ett sätt politiskt skyddad. Man får en diplomatisk immunitet om man vill säga så. Ja, efter dagar av spekulationer så kan Rapport nu avslöja att Piratpartiet tar över ansvaret för säkerhet och drift av sajten Wikileaks dataservrar. Wikileaks kopierade ju, eller om Piratpartiet kopierade, man återupprepade det som man har gjort med Pirate Bay, att man helt enkelt lät Wikileaks vara skyddade av ett politiskt parti genom att ha samma internetuppkoppling som dem. Och alla läckor som finns på Wikileaks har de även släppt via Pirate Bay därför att det är ingen censur där. Och Gottfried har ju, han är ju bra på teknik och kryptering och allt sånt, så han har ju hjälpt till med olika viktiga projekt som bland annat då Collateral Murder-filmen som gjorde Wikileaks superkända över hela världen. So Julian has a lot of respect for Gottfried. Yeah, I remember when Gottfried said, "Yes, a new customer, WikiLeaks, and they need some help because they're like under more attack than ever." Well, the first time I really got in contact was when we had to pay a bill, which I still remember no one, and that was a constant problem we had. No one remembered the stupid customer number, and no one wanted to say anything on the phone and stuff. So I remember in 2008, I flew to Sweden to pay the bill in cash. Because Gottfried always said he didn't want to have money from WikiLeaks. We paid, I flew there and I paid for 1 year and I paid for a bit in advance. Okay. So, well, Julian was with me. He flew in as well. And then we arranged this meeting with Gottfried to hand over the money. And this was one of the weirdest incidents in my life. He came to the hotel and he had someone waiting outside in the car. And they had some kind of agreement that Gottfried would always be near a door, near a window. And he stood there in this lobby with his long hair and he looked completely... Strange. And he behaved really strange, yeah. And then every half a minute he turned around to see if the guy in the car was still there. And Julian and I, we were standing there, and we thought we would just, I don't know, go hang out or something this. So we asked him if he wants to come up to the room where it's a bit better than standing in a hotel lobby, and he was all like, no, I can't leave here, turning around all the time. Oh, that was strange. Never heard that before. And then handing over some cash, and the guy left and jumped in the car, and they drove off, and we felt like, okay, well, that was. Meeting PRQ for us. Ganz herzlich willkommen, Peter Sunde. Peter, first question. Are you a killer that ruined the whole industry? Well, I would love to take credit for it, but I can't. Sorry, they did it themselves. There is a law case now with you. Just one? Yeah, well, I don't know how many, but some discussions going around. You had a new idea, Flatter. Yes. Let's go to this. Well, it arrived from the discussions we had with the Pirate Bay that we were kind of two sides. One side said there is not a real problem with people downloading, and the other side said, well, we're not making money from the internet, so we're not going to survive, and that's a problem. Mm-hmm. And there was nothing really happening. Can you, in short terms, explain as Flatter how it functions? So essentially, you as a user sign up, and you put money into an account, mm-hmm. and you decide how much money you want to spend per month. Then you find buttons on the internet called small Flatter buttons. And they look like the Facebook like button. And if you click it, we remember that until the end of the month. And then in the end of the month, we see how many clicks you did, and we share your money equally amongst all of them. Where is the money going to? Well, it's going to the creators. Mm-hmm. So that's kind of the whole concept. Startade rättegången i Svea hovrätt mot männen bakom fildelningssajten The Pirate Bay. Hallå, vi fälsar idag igen. Tjänare. Fan, är det ett slaget gäng här? Alltså, jag har slagit till med full kraft. Helt genomsvettigt. Hyra en bil skulle kosta 2,7 i veckan. Jaså? Det köper jag för 4, så har jag den i 6 veckor. Nej, den är inte avstängd.
Nej, den är till och med skattad och besiktad från i december. Där har jag 50 miljoner kronor och så gör det trafikförsäkringsföreningen lite parkeringsböter. Det stör mig inte så jävla mycket. Oj, oj, oj. Då ska vi till Svea hovrätt. Kommer Gottfrid? Mycket tveksamt. Tveksamt? Om inte han teleporterar sig. Okej. Okay. Han skrev i morse att han låg på ett sjukhus med en parasitinfektion i Kambodja. Jaha. Eller? Ja, det är nog högst otroligt att han skulle komma. Har ni några andra pågående rättegångar? Ja, det är ju tvistemålen. Just det, de pågår idag. Men hur många är det egentligen? En i Italien, en i Holland, en i Danmark som inte vi kallar det i, finns det i Norge som inte vi kallar det i, Kuwait, Irland, något mer. Vad är det viktigaste i det här målet som du säger? Jag tror att det är väldigt viktigt att man tar en mer syn på hur samhället ser ut, hur samhället borde se ut och inte bara döma ut efter vad stora företag skulle tjäna mer på. Hur känns det att sitta här nu 8 dagar framför dig? Det är tråkigt att man bara ska kolla på video. Ja. Det är väl det som är jobbigast. För just att du ville föra egen talan nu men fick inte beviljat. Vad säger du om det? Alltså jag tycker att det nya rättegångssystemet är väldigt dåligt på grund av att man inte får föra in nytt material. Ja. För då är det nästan som man inte behöver åka hit. För då kunde man bara ta det gamla materialet och besluta att åka på det. Mm. Tjenare, vad kul att du kom. Jo då. Är det? Så jag är jätte sjuk. Men fan så tar du mig i hand? Nej, jag har inte tagit mig med. Han är också sjuk. Ja. Mår du då? Förkylning och ögoninflammation. Jag kan sova hela natten. Så vi... Jag fick ett sms precis nu. Från hans mamma. Okej, vad skrev hon? Jag skrev att han är kvar i Kambodja. Vi har ju rätt så mycket. Han var ganska sjuk i Afrika. Mycket sjuk. Han har ju haft ganska mycket problem förut också. Ja. Och när man tittar på en så har man inte liksom hälsa. Det är det första man tänker på. Du har fått drifta webbsajten. I Holland, i Italien. Man kan jobba vad som helst, bara man har internet access. Via internet, ja. Åklagaren Håkan Rosvall anklagar de åtalade för lagtrots eftersom de fortsatt att driva sajten även efter tingsrättens fällande dom. Och han vill att den domen på 1 års fängelse för alla 4 ska stå fast. Står tunnelbörken i Pionen hos Piratpartiet. Pionen är ett skrytbygge i maxstil. Tunnelbörken är ingången från internet till Pirate Bay. Sen sker allting bakom någonstans. På de riktiga servrarna som är gömda. Nu är vi på väg till det riktiga berget.
Pirate Bay. That's all. We run an efficient ship. Men vad, de som nu äger, vad har de sitt säte i? Jag vet inte. Piratpartiet, de postar ju dammen just nu. De har pratat. Det har ju även gått vidare. Så vi skickade vidare, hur de skickade vidare en gång och två gånger. Det har hängt med i alla svängarna längre. Vi saknar ju piratpartiets engagemang från tingsrätten med bussar och... Bussarna var piratbyrån. Var piratbyrån, okej. Okay, ja. Och trumpeter och sånt, flaggor och grejer. Ja, det var bra. Vi känner oss lite bortglömda nu, kanske. Själva piratrörelsens idé om att slåss just för fri fildelning känns ju inte särskilt rumsren längre, helt enkelt. Det var en liten fluga som dök upp. Jag tror inte att det var... Jag har aldrig trott heller att den skulle liksom överleva. Kan man tillbaka om du vill inte ha dem? Nej, men då, vi behöver inte skriva på dem, men vi har en del i den här delen. Hur går det ihop? Det går ihop. Ja, jag kan inte tvinga dig att skriva på, så att det... Nej, det kan du verkligen inte. Nej, det kan jag. Kan vi laga en serie del i den här? Vem är du? Det är min smak. Kan jag se din legitimation också? Jag får gärna, jag vill gärna se din sista fyra också. Ja, det är för. Ja. Sen borde du sluta röka, det är inte väldigt bra för hälsan. Nej, det känns. Det känns väldigt mycket. Ja, men det är stressmoment. Vad sa du? Det är stressmoment för mig också. Det är det. Det känns lite taskigt att göra så här. Ja. Men du får bra betalt. Nej. Varför gör du då? Jag har ett jobb. Har du barn? Ja. Då förstår jag det. Men du kan skaffa något bättre jobb. Ja, fundera på det. Men vad är det för Danowski? Det står inte Danowski där. Nej, men det måste man skicka med. Jag vet inte. Jag har inte läst vad det handlar om. Så du vet inte vart det kommer ifrån? Jag håller med. Ja, ja. Lycka till. Ha det gott. Det är ett kul jobb, man. Tycker du? Ja. Det gör inte jag. Jag är ungefär som lapplis. Men såg du debatten i tv i morse? En ung tjej, hon sa det väldigt bra. Hon sa att det handlar inte om att unga människor vill begå brott. De har bara ett annat konsumtionsmönster. De vill helt enkelt bara konsumera film och skiva på det sättet. Mm. Och då är det hemskt att jaga dem. Då måste marknaden anpassas istället. Mm. Livet är fetare än internet, kan jag säga. Det är en antagligen väldigt radikal ståndpunkt för den här kretsen. Men efter att kalla kriget tog slut så var man tvungen att uppfinna fiender som inte ens liksom går att döda. Terror, piratkopiering och droger. Vilket konstaterar att PK har haft kunder som vissa har velat koppla både till terror, piratkopiering och droger. Det går inte att förneka riktigt. Och jag skulle gissa alla tre samtidigt för en enda enskild kund. För det är en bra trifactor. Han är pirat, han är ett knarkare. Och alltså, när man pratar med honom så blir man ju lite rädd när man ser på honom. Ja, han är taliban, kan man ju säga. Jo, ja. Jag kom tillbaka till Sverige från Kambodja. Jag har varit där i en månad ungefär. För att jag har varit väldigt orolig för Gottfrid och hur han mådde. Jag vill inte gå in för mycket på... Men bruket har inte varit konstant. Alltså det har varit då och då. Kanske när någonting behöver verkligen göras klart. Så har det varit att han fått press av sitt jobb. Liksom så här, att nu måste det här bli klart. Och då har han dragit i sig en massa knark. Liksom. Och
jag klarade dels inte att se det. Liksom, för att jag har sett kompisar gå ner sig tidigare i droger. Och det, vad ska man säga, det är hårt liksom. Det är ingenting man vill se en vän göra. Man vill se vänner må bra och komma framåt i livet. Vegetarian leftist bitch ass bastard. He got balls because he's in the Pirate Bay, right? He's giving all the interviews. He's still a bitch. He does it because of ideological pussy in the afflicted instincts. He needs to look himself in the ass and take his own life in his hands. Om man är på riktigt, jag har tagit en öl eller två, då blir han den jobbigaste människan på jorden. Och problemet är att han tar en eller två öl åtminstone varje gång. There's some connection to right-wing parties in Sweden. Carl Lundström, one of the co-defendants. He was before a right-wing extremist. He found a lot of crap. But in the end, he married a Jewish girl. He has four kids. To call him a right-wing extremist, maybe 10, 20 years ago, that was correct. Now, I wouldn't say that. Om Carl Lundström är främlingsfientlig så är jag fan också främlingsfientlig. Alla gånger jag har fått stryk, alla gånger jag har blivit rånad, då har det varit invandrare i Sverige. Och med invandrare menar jag inte typ så här sjunde generationens finne. Det menar jag turkblatte jävlar. Men vad ska man säga, han är dum i huvudet när det gäller sådana saker. Han har aldrig tänkt själv, utan han har liksom bara gått på vad hans föräldrar har sagt och gjort så här. Han är alkoholiserad rasistkräk. Men jag ska honom ändå. And you know what? All the emails in the Pirate Bay trial comes from Anakata. Anakata the security guy. Anakata that don't know how to fucking encrypt this computer. Even I and Peter, we encrypted our emails. But Godfrey didn't. Godfrey is the stupidest person in the entire history of IT. And yeah, the Pirate Bay is really tight. Typ inga batteri kvar alls. Det är svårt att inte ha någon kamera. Ja, det finns det då. Hallå, ja. Ja. Här, okej. Okej, hemma. Ja, det är lugnt. Men du kan bara kasta. Men under delgivningslagen så är det ju delgiven ändå. Så, kommer kan du kasta. På YouTube. Men jag måste men du kan kasta dem. Nej, du får göra det. Nej, det kan jag inte göra. Du kan inte tvinga mig att ta dem. Jo då. Det har du enligt, precis. Enligt delgivningslagen så är det. Nej, det är du som släpper dem där. Sämre än dem med fantasisummor. Fram på lördag morgon till Sverige. Och sen så har jag, hjälper jag till med nya Leaks-projektets server, serverhallen. Alla har ju lämnat Wikileaks förutom Julian och kanske förutom Anakata för att han är ju kär i Julian liksom.
Fan, blinka om du ska svänga, ditt jävla... Du, anus. Man, god damn it! Thank you. Fredrik, vet folk om vad som hände för dig idag? Va? Vet folk om vad som hände för dig idag? Nej. Inte ens din fru? Jo. Skit i, jag har inga planer att åka hem. Jag vet inte, alltså jag har ingen aning. Jag vacklar lite fram och tillbaka, men jag går inte med på biten. Jag kan ta ett fängelse. Men alltså, varför göra det om jag inte behöver? Det finns verkligen ingen anledning för dig att göra det. Nej. Tittar jag omkring, varför skulle jag inte stanna här i 5 år? Ja, fan, man kan ju inte sitta i fängelse för någonting man inte har gjort, det är ju fan... Man måste vara i politisk exil, det är ju det det handlar om. Jag vill inte bli martyr. Jag tror inte jag blir fälld heller. Men... Supa för av glädje eller av sorg? Eller supa för att... Kan jag säga till dig om 12 minuter? Nej, internet synkar just upp. Jag tror det är ett omen. Sluta lagga. Frias Gunnar till Per Bidag skulle det vara en seger för friheten på internet. Kolla vilken ögoninflammation jag har. Pirater Gottfrid Svartonberg lämnade sjukintyg. Som det stod i tidningen, Gottfrid Svartonberg var... Sänktes beträffande, men skadestånden höjs. Domstol, de aspekter, vi bedömdes allihopa. Va? Vi bedömdes allihopa. Domstol.se, spam. Kopiera länken. Nej, men kopiera länken under. Den. Beträffande de 3 tilltal anser hovrätten bevisat att de medverkat i verksamhet på olika sätt och i varierande grad. Fredrik Ney döms till 10 månader, Peter Sunde till 8 månader, Karl Lundström till 4 månader. Från 32 miljoner till 46. Är det gott för idag? Han är inte med. Ja, just det. Från 32 miljoner till 46 miljoner. Ja, men det är ju bara... Skit alltså. Ja, då förlorar vi. Jävla idioti alltså. Jag ringer min mamma. Nej, jag tänkte bara ringa och säga att ni gav fängsel fortsatt, men ni sänkte fängselet. Ja, men vi ska lova klagen så med 8 månader sedan på 1 år. Men jag vill bara ringa oss i det. Jag väger 20 ord och sånt, så tar det med. Vi har 9,50 sidor som jag må läsa och jag tänkte läsa in några. Okej, ha det. Windows-bajs. Nu är det under gränsen. Nu är det 5 år preskription. De kan inte utfärda internationella arresteringsorder. Jag kan sitta här och runka i 5 år. And I will. Skulle runka i 5 år? På en gång. I etapper. Det här gör ju att internet på ett sätt blir olagligt. Man lägger det i en
en stämpel på att internet där begås det brott, stäng ner det liksom. Och vi är inte ens på BBC eller CNN, det irriterar mig. Come on, goddammit! Vi får helt enkelt leva med att vi är oviktiga nu för tiden. The Bay. När får vi nät igen då? Gentlemen, dear friends, we are meeting today to discuss one of the hot issues right now in the European Parliament. Thank you very much for having me here. I think it's very brave to invite me here because I've been a pain in the ass for the copyright industry for quite a long time. I'm one of the spokespersons for the Pirate Bay. The Pirate Bay is the largest peer-to-peer file sharing system in the world. It's 10 times larger than Napster was at its peak, and it's still growing.